2 sånger igen och sen så fortsätter vi på listan. Okej? Får jag anmäla mig också? Ja då, absolut. Vi rullar på så länge vi orkar. Men så ni vet att klockan 9 då blir det mer musik. Vi måste bestämma en tid med Katja, hon vill veta. Så är det va? Hennes röst och det är viktigt. Nu lämnar jag över till Magnus som får ta hand om detta värdskapet här. Du går in och får upp en trappa och vi ska precis börja andra avdelningen. Ja, då är ni välkomna till andra halvlek av Pilsnerpoesi. Och vi får be så mycket om ursäkt här, för vi kunde inte riktigt urskilja Gunnar Arens namn här. Vi var inne på ett ryskklingande Alexei, och vi var inne på Alejandro. Men Gunnar Aren, välkommen. Hallå, ja det blir bra. Hur många känner till att det på dagen 100 år sedan svenska kvinnor fick rösträtt? Faktiskt den 10 september 1921 hände det. Det skulle dröja nästan 40 år till innan svenska kvinnor kunde bli präster i Svenska kyrkan. Och sen så har det fortsatt, långt ner på 2000-talet så har kvinnliga präster ofta blivit motarbetade av manliga kollegor. Och det är om det som min korta limerick handlar om. När den kvinnliga prästen i Boden blivit mobbad av fria synoden, sa hon ilsken och tvär: alltså ni tror så där, tror ni också på Tor och på Oden? Tack Gunnar, jättebra. Det är sant. Nästa upp är Hussein Habash. Och Hussein Habash här? Yes. Längst bort. Hussein Habash. Welcome to the stage. سبا توی پیر ببی سبا توی پیر ببی و گوپالتا و هر دم به دست دابی توی بتهنی سیران خوابکی و دبر خدا وکا همو مروفین پیر بکا بتپت توی بخارا بپیوی گه و گاوین تا وی گرام ببن توی آلیکاری بخوازی لی تو کس آلیکاری ها تناکه و گهداری تناکه توی روژن بره او روژن پر خوش ببیر خوابینی لی بله نویه تا وی به پیش روژ و روژن نو برامه و شاد ببا توی گوتنن کم و سخیفان بوی نفش نورا بکی و همدم دوباره بکی و ببیشی یا او چه قاس نفشی ما باش چالاک و زیرک بو کسی مالباتی وی حنکن خواه بتا و به هالوسط انت بکن گاوال پیشیا تا چه راهیز سرحشکی و باوری و پیشاروجی بکن روی تا وی لبرکن ببا و بلکی جی تو گریکی بلند بکا هستی انتا وی تنک ببن و ببهورن و حمون خاشی جی وی بی دستور کیف آخوا لاشت دا بکن همو داخواز انتا جبلی داخواز مرنه وی بین و مراندن ندوست و نجی هوال تنه وی تناهی پشگری و هوال ریاته با هر دم توی جبو وارکرن آماده بی و دوی گوره وی گازی تبکه و بترا ببه هوال
حمو فرشتين وبشتغل تيام بكن وشتبرافن تاني فرشتين مرني وكه هوالك راستقين وخواشتني زيد بك لي دباكو جبري تبار بكي توي ببيجي جرأس بمرم من الفر لقورستان بيانيان باشرين ودباكو أفجي داخل تيا داويبا. Thank you. Thank you, Hussein. I don't understand Arabic, but I feel the music and I feel the rhythm. What's up? It's Kurdish. Yes. I'm so sorry. I'm so sorry. Anyway, I feel the rhythm. And I have a translation for you. All of you who doesn't understand Kurdish. Some do, I guess, but I don't. This is the same poem, I hope, in Swedish. Yes. Imorgon blir du gammal. Om ett kvartssekel eller mer blir du gammal. Du kommer aldrig mer att använda amuletter. Du går ensam och pratar med dig själv som alla gamlingar gör. Du blir odräglig, lite döv och går med långsamma steg. Du kommer att fråga om hjälp när du behöver och ingen kommer att svara. Du kommer att drömma mycket om det förflutna. Om dagar som gått medan ditt barnbarn tänker på framtiden och alla dessa dagar som ska komma. Du ska förbanna denna generation och tjata som en rispig grammofonskiva. Hur underbar din äckliga generation var. Du ska bli föremål för familjens skämt och de kommer att håna dig. Och alla de värderingar som du trodde var rätta. Du bär ett ljummet leende på dina läppar varje gång som de säger ditt namn. Framför dig envishetens ord, högmod och framtidshopp. Och må hända dör du av skratt. Dina ben blir svaga medan sjukdomar invaderar din kropp. Och utan tillstånd ska alla dina önskningar slockna. Förutom att inte dö utan kamrater och vänner. Ensamheten blir ditt stöd och sällskap på vägen. Du blir alltid redo att gå. En grav blir ditt sällskap. Alla änglar ska straffa dig och fjärma sig från dig. Bara Serafim ska närma sig som en vän. Men innan du går hädan kanske du ska säga: när jag dör, begrav mig där man begraver främlingar. Må hända dessa ord blir ditt testamente. Thank you. Nästa namn på listan är Annette. Det är jag. Det är Annette Hård. Ja, okej. Det är så det. Okej, hänger med. Du sa att du kör eget då? Nej, det är det. Caroline Tengblad. Tack Carolina. Ja, välkommen till scenen. Den 30 april 2016 skrev jag ett brev till mig själv. Första meningen lyder: detta är något du varken vill minnas eller glömma. Idag har jag glömt. Jag minns inte ett ord jag skrev, men jag minns hur det kändes att skriva. Jag minns att jag var arg på mig själv. Jag var besviken på någon annan. Jag minns att jag hade förväntningar, förhoppningar. Jag hade en sån där klump i magen som känns som att den aldrig kommer att försvinna. Ibland snubblar jag på det där brevet. Jag läser första raden och stoppar genast undan det igen. Jag är inte redo att minnas. Men jag är inte heller redo att glömma. Jag låter den vänta på mig. Som en begravd kista med okänt innehåll. Som en del av mig själv som jag sparar till framtiden. Kanske kommer jag en dag att våga läsa brevet och spilla hemligheten. Kanske kommer jag skratta över innehållet.
Kanske kommer orden att såra mig. Kanske kommer jag inte känna något alls. Kanske kommer jag aldrig att läsa brevet. Tack Caroline för din dikt om uppgörelsen med ditt liv. Vi går nästa till Sara Ensson, står det? Ensson. Eshan. We will practice every day. You know, Iran had a very big, famous poet called Hafez. Hafez said, he begins his divan, this is the compilation of all his poetry, which is treated in Iran as a treasure. It is always placed next to the Quran, and people sometimes don't ask the Quran for advice, they ask Hafez for advice. And so they always make a prayer for his soul, and then they open up the page. And it starts like this. Ala ya ayyuha sagi, adar ka'san wa navelha. شو عشق آسان نمود نبر ولی افتاد و مشکلها. And it means that they're in a drinking round, and he says, barman, we have to say barman, before they would call the person, it would be a young boy or a girl, Sari, give the glass, let it go around, and love begins very easily, but then come the problems. You know, Hafez, all his poetry is always, at the end, is always like, okay, you know, he's a joker also. He's a philosopher, but also a joker. So tonight I felt like I want to read a kind of love poem. Der längste Tag ohne Schlaf. Höre nur Halbsätze, Wortstümme, Bedeutungskarussell im Kopf, der nicht dem äußeren Druck nachgibt. Sind es die Erinnerungen an deine Schmirgelpapierhände? Ist es dein Geruch? Ist es die Unergründlichkeit der Muster deiner Muttermale? Sind es deine Krokodilsaugen hinter meinem Venushügel? Sind es die Sterne, die mir entgegenhüpfen aus deinem Augenblick? Sind es die Glühwürmchen, die uns den Weg verzaubern? Ist es die Sonne auf meiner Haut, die mich aufladet, randvoll? Ist es die Maus, die an deinem Fußzehen nagt? Sind es die unergründlichen Tränen beim Besuch der allzu alten Frau? Ist es das Ungestüm deiner barfüßigen Wege im Wald? Zwischen Rücksichtnahme und Verlangen oszillieren wir in kryptischen Konversationen. Wer hat die Deutungshoheit? Das Selbst, das Ego, das Ich? Alles viel zu neutrale Begriffe, um die Bewegtheit eines Pferdeflüsterers beim Anblick des wilden Rosses zu bekunden. So I think, except of two people, no one understood it. So, or are more people who understand German? Ooh, okay. What? Okay. Yeah. You understand German? Since when? Yes. Very good. I'm happy about it. Okay, so now I read it in English, so more people hopefully understand. The longest day without sleep. Only hear half sentences, word clutter, carousel of meaning in the head that doesn't cave in under external pressure.
Is it the memories of your sandpaper hands? Is it your smell? Is it the infathomability, the pattern of your birthmarks? Is it your crocodile eyes behind my Venus hill? Is it the stars that bounce towards me from your eyes? Is it the fireflies that enchant us the way? Is it the sun on my skin that charges me to brim? Is it the mouse that gnaws on your toes? Is it the impenetrable tears when visiting the woman far too old? Is it the impetuosity of your barefooted path in the forest? Between consideration and desire, we oscillate in cryptic conversations. Who has the authority to interpret? The self, the ego, the I? All too neutral terms to express the agitation of a horse whisperer at the sight of the wild steed. Thank you, Sara, for your lovely poem. And lovely to hear you talking about Hafiz, me coming from Tranås, and Erik Hermelin, that translating 10,000 pages of Persian poetry like Rumi, Hafiz, Sadi and others. Next up is nästa är Sebastian Karlberg. Varsågod. Hello again. This time I'm going to read a poem called Prison, but I'll read it in Swedish first. Mikrofonen högre. I'll start reading, first in Swedish. Fängelse. Den öde ön. Straffkolonin. Antar många skepnader, men är alltid densamma. Horisonten tycks gränslös, men även tomheten är evinnerlig. Det är allt jag har sett. Ibland anfaller den. Finns det andra öar som min? Jag har en falsk frihet att dansa och springa, men vakterna skjuter oupphörligt på mig. Inte kan jag förebrå dem deras naturliga infall. Spöken som spökar. Vissa nätter upptäcker vi nya stjärnbilder tillsammans. Det driver i land flaskposter. Det händer att jag postar egna. Av flaskor bygger jag konstverk eller hus. Stränder av krossat glas. Breven värmer mig när jag läser dem. Eller tänder en eld. Askan påminner mig om livet. Tidvattnet besöker. Ställer mig på ett ben. På den högsta knallen. Den sista befästningen. En dag kommer jag att följa med. Flyta bort med skummet. Tillsammans med mitt fängelse. Vandrar varv efter varv. Stundom syns mina fotsteg när jag kommer tillbaka. Jag sitter på stranden. Begraver mina fötter. Vet att det en dag kommer att vara borta. And in English. Prison. The deserted island, the penal colony, assumes many forms, but is always the same. The horizon seems boundless, but even nothingness is unending. It is all I have seen. Sometimes it attacks. Other islands like mine. I have a false freedom to dance and run, but the guards shoot at me unceasingly. I cannot admonish them, their natural impulse. Ghosts that haunt. Some nights we discover new constellations together.
Messages in bottles drift ashore. I occasionally post my own. Out of bottles I build artworks or houses, beaches of shattered glass. The letters warm me when I read them, or light a fire. The ashes remind me of life. The tide visits. I stand on one leg, on the tallest mound, the last fortification. One day I will join it, float away with the foam, along with my prison. Wandering round and round, at times my footsteps remain when I return. I am sitting on the beach, burying my feet, knowing that one day it will be gone. Thank you. Tack Sebastian. Intressant att vi kommer alla flytta, eller du kommer flytta ut med tidevattnet. Nästa är Leonardo Rosiello. Är det rätt uttalat? Rosiello? Ja. Och Leonardo var ju med 2019, så det är 2020. 19 festival. Tack så mycket. This poem has a kind of relationship with a well-known tango. It's called Garua. And with lockdown. I'm going to read it in Spanish. Entonces este texto se relaciona con Garúa, un tango muy conocido en el Río de la Plata, y con la cuarentena, o con una cuarentena. Por eso se llama cuarentango. La casa plena de urgencia y de ausencia, tu voz clara resuena en mi memoria. Semeja un barco fantasma la casa, con fantasmas de vos y yo en la noria. A lo largo de los días, policías que porfían fuera del reloj. En esta casa tu ausencia, demencia, vuelve a vos y me mato a cada rato para olvidarte y salir a dejarte y expulsarte y volver a fracasar. Semanas encerrado en la blasfemia, soy un pobre sobrevivo, miro cifras de academia. Decime, ¿dónde estás? La parca insiste y se extiende, la vida sufre de anemia y desangra, conmigo a bordo. Quimera, apostar a primavera. Los meses iguales, tus caderas no dejan pensar. La casa plena de urgencia y de ausencia, entes, sitios vacíos son los cuartos. Tras los vidrios una lluvia intermitente, mansa sobre faroles que están hartos, salpica con goteras a la mente que te espera, evocándote. Son lágrimas que bañan las arañas, cara libro, las pantallas, el café y además el noticiero como viento huracanado castigándome. Muchas gracias. Nästa poet är Osman Babar. Välkommen upp. Bosnien. Lever i Sverige. Lever i Sverige, precis. Den här handlar om ett äpple som jag plockade ihop och ville ge det till min käraste. Men på väg till henne träffade jag någon annan och gav äpplet till henne. I det ögonblicket fattade jag att jag gjorde fel. Men det var för sent. Och då såg jag att min käraste kommer mot oss. Hon såg äpplet och fattade direkt. Då sa jag till henne, förlåt, jag gav henne äpplet men lämnade hjärtat till det. Nu läser jag på bosanska. Jabuka, ubrao sam jabuku svojoj dragoj ću je dati, na putu do nje drugo djevojka sebi me svrati.
očaran njenom ljepotom, dado jabuku njoj, nama svati kasno bješe, da ispravim grijeh svoj. Zlo veće da bude, začu meni voljeni glas, pogleda, tio nam prilazi, dok prilazi bliže do nas. Kad ugleda ona jabuku, naglo je stala, trebala je biti njena, a drugoj se dala. Rekao joj, ružo moja, oprosti, nisam odolio, dado je njoj, a tebi sam srce ostavio. Tak. Tack Osman. Det är farligt med kärleken och äpplen. Nästa poet är Medina. Välkommen upp. Älskling. Du som sover vid min sida, du som kramar mig varje dag, du som flyttar håret från mitt ansikte, som håller min hake så elegant och fint. Du som lyssnar mina historia, mina drömmar och förstår varje ord, varje mening, tröstar mig som en far, som en vän. Du kan höra det värsta. För någon skulle det vara det sista. Någon skulle bara kastat utan att sagt försvinn. Men du är så fin. Ditt hjärta är så stort. Ditt tålamod ännu större. Jag är så glad som har dig vid min sida. Jag är så lycklig. Jag har någon som förstår utan att förstör. Du är så stark. Din tro är ännu starkare. Jag är så lycklig som har en 20 år. Som inte lämnar och inte bara går. Du är en stor och speciell man. Det visste jag redan första gången när jag mötte dig den dagen. Tack Medina för din fina kärleksdikta. Vi går till Tyskland. Juna Burghard from Germany. Välkommen. Bravo, Juno! I'm a pirate, German, because I will read in Spanish. I was born in Argentina. Advertencia de las gotas. Cuando el aire tensa su cuerda de asfixia y el sudor de las nubes enturbia el precipicio, llueve, llueve como siempre ha llovido, y alguien se sienta a la máquina de coser. El tamboril reúne gotas y más gotas, tibias lentejuelas, embriagándose de puerta en puerta. Cuando sol y el relámpago comparan su luz, la costurera calca el corte en papel de seda. Nunca dejes caer un alfiler o una aguja al suelo, o remiendan los ruedos que abarcan el azar. Hoy llueve, llueve como siempre ha llovido. Pero el agua reniega la caída en cascada, esquiva el abismo en las baldosas de balcón y de pronto, con una jabalina furiosa que interrumpe el hilo de la modorra, salta la aguja dormida en la ranura del piso a buscar el talón en vela. Caen con vértigo por el abismo en las estancadas gotas, como si alguien rasgara los lienzos de un sueño olvidado, librando cataratas de agujas y alfileres de grises frieltos, y llueve, llueve como siempre ha llovido. Toma el otro micrófono. Dropparnas varning. När luften sträcker sin kvävande lina och molnens svett smutsar avgrunden, regnar det. Regnar det som alltid det regnat.
och någon sitter vid symaskinen. Spolen samlar droppar och fler droppar. Glödande paljetter berusar sig från dörr till dörr. När solen och blixt jämför sina ljus som sömmerskan ritar på silkespapper. Tappar aldrig ett stift eller nål på golvet. De syr ihop lapparna som avgör slumpen. Det regnar idag som det alltid regnat. Men vattnet vägrar falla som ett vattenfall. Undviker balkongens avgrund av tegel. Plötsligt som ett rasande spjut som avbryter slumren. Hoppar nålen ner i golvspåret och söker efter en sömnlös häl. De uppdämda dropparna svindlar ner i avgrunden som om någon rev sönder våren av en glömd dröm. Befriar från gråstift och nålar. Och det regnar som det alltid har gjort. Ja. That's a risk to be an MC. I haven't seen the program, so I'm sorry. I thought you were German. I'm Kurdish and Arabic. Nästa är Lalo. Välkommen till. Lalo. Hi. I want to apologize to they who don't understand because I'm going to read in Swedish. And this poem is about pubs, or more exactly about my love for pubs. Krogar. Allt jag skriver har andra redan skrivit. Ofta, mina vänner. En vän till mig skrev en gång: allt jag skriver har andra redan skrivit. I 54 år har jag suttit här vid baren och talar om för alla att jag älskar dem. Och jag älskar också de som aldrig kom. I 54 år kom de aldrig, men jag älskar dem ändå. Kysser dem, kramar dem, smäcker dem i nacken, sjunger för dem uruguayanska sånger. La tranca de la cabeza, la guerra del corazón. Jag lyfter skricken, håller bärdan, tvingar bandoneonen jag har i brösten, förlänger den längst i jag balanserar på linan, går loss. Alla låsa skruvar jag har, låter luften gå förbi. Vatten rinner från tanken, drömmarna försvinner iväg. Jag sover ingenting längre. Kroppen vrider sig. Vänstra handen som är mindre, som är sned, som aldrig gitarr kan spela. Super med tänderna jag, här i baren. Antyder det jag inte säger. Sjunger det jag inte har. Är det jag inte kan. Knappt en vanlig medborgare, banal och kuvad, som också kan gråta då och då, varför inte säga dikter för att förorena mörkret, huga det, överleva det, plåstra ihop livet med strimlor av gamla plag, olja det med trummor, med sånger, krossa ner begäret mot ett smutsigt blad och se den växa upp igen på morgonen,
Alltid är morgon. Alltid är det en annan dag imorgon också. Alltid i min röst. Orden från ordets vänner. Alltid sjunger jag åren och fredagar som glider längs baren. Vet jag inte längre hur länge har jag suttit här och talat om för er att jag älskar alla. Jag kan historier som inte syns, som delar vägen i två riktningar, som inte behövs längre. Det kommer vi nog att glömma bort en fin dag då vi enbart kan prata spanska. Minnet kommer att vara la memoria. Será una pinturita remasterizada, una coreografía de veredas rotas, de chicos fumando, miedas en la radio y viento del mar, de salir de casa y no poder volver, y la misma lluvia en la misma piel. Me gustan los bares de día y de noche, siempre me gustan, siempre me gustaron y siempre me gustarán. Aquí no tengo problemas con el tiempo, la suerte, aquí no tengo poemas para espantar la muerte. Kruga till för att avskräcka döden. Los bares son para espantar la muerte. Tack så mycket. Applåder för både dikt och sång. Sanja. Det är bara 2 kvar annars. Vi måste bryta för Katja lovade ju komma in klockan 9. Och sen fortsätter vi. Annars är bara 2 kvar och 6 minuter. Ja, men Katja väntar. Okay. Jag tror inte att det går. Vi kör. Jag ska kolla med henne. Vi ber alla om ursäkt, men vi sa att vi lovade henne komma in klockan 9. Och så fortsätter vi. Så var inte rädda, ni kommer få läsa mer sen, men nu kommer ni få höra vacker musik. Välkommen tillbaka Katja Kardinal. Hello again. Thank you very much. I think the guitar was a little too soft. It was very good outside. Okay. But I'm going to hide. Okay. Okay, I'm gonna sing 2 more songs. A small one that I wrote for my children. Alex is my youngest boy. I have 3 more, 2 boys and 1 girl. And when I had my girl, my first girl, I was 22. I consider myself very young at that time. Now I think that even now is even younger. When I see a girl of 22 having kids, it's like, what? She's so young. And I remember the night when she was born. Never felt so much love in my life. Amazing. But the incredible thing is that the more they grow, the more love I feel. It's endless love, like the ocean, like the rain. So I wrote this song for them. And it says that I feel so blessed and so lucky to be able to love them. Because when the children are small, they love you with no condition, no question, nothing. And then you don't feel you have the power to love them back like that. But I feel that when I grow old, I can love them like that. So it's called To Be Able to Love You, Poderte Amar. Como hierba verde que recibe el agua de la lluvia fresca, así es tu corazón. Amor mío, niño mío, amor mío. Deja que te
qué poder, qué poder, qué poderte amar. Qué poder, qué poder, qué poderte amar. Como el viento suave que mece en sus ramas, el pino y la flor, así es tu corazón. Amor mío, niña mía, amor mío. Deja que te cante, dame una sonrisa, que no haya alegría más grande en la vida. Que poder, que poder, que poderte amar. Que poder, que poder, que poderte amar. Como el agua clara que cura la herida del alma y la carne, así es tu corazón. Amor mío, niño mío, amor mío. Deja que te cante, dame una sonrisa, que no haya alegría más grande en la vida. Que poder, que poder, que poderte amar. Que poder, que poder, que poderte amar. Que poder, que poder, que poderte amar. Thank you. And this next song is called Mi Luna, Moon of Mine, or something like that. ¿Cómo se dice? Mi Muna. Well, Mone Mine. Mone Mine. I don't know. My brother wrote this song. And he was living in a little island in Nicaragua. We have a beautiful lake. Actually, it looks a little bit like this lake. It's so big that when the Spanish people came to Nicaragua, they thought it was the Pacific Ocean. And then the horses came and drank the water because they went from the Atlantic to the Pacific. And this lake is very close to the shore of the Pacific. And they thought they were in the other side of the ocean, of the land. And then they call it the sweet or the freshwater ocean. And it's huge. It's like this. Sometimes you think it's the ocean, but it's a beautiful, incredible lake. And he was living in a little island, like Robinson Crusoe or something like that, for a while, making songs. And he wrote this song for the moon. And I remember we went to Norway to make some concerts, and he finished the song in Oslo. And he talks about how the frozen benches full of snow are waiting for the lovers in the dawn. And they feel the company of the moon, and the moon gives them her warmth, because the moon is for all of us the same. It doesn't matter the color of our skin, our religion, our gender. It's like nature, it's so generous. It's the same for all of us. It doesn't matter who we are, what we do. Mi luna. Mi luna ha visto tanto que cuando le canto, su plata me acuna como a los santos y los prisioneros, los amantes, los locos errantes y los pordioseros que amamantamos tu luz cuando no hay amigos, pan ni dinero.
Solo la poesía que flota en el aire sincero y en las bancas solas que hay en los parques que mueren de frío esperando amores amanezqueros. Ay, mi luna llena, escucha la pena cuando un hombre canta el amor que quiere. Ay, mi luna llena, escucha la pena cuando un hombre canta el amor que quiere. Cuando no hay amigos, pan ni dinero, solo la poesía que flota en el aire sincero y en las bancas solas que hay en los parques que mueren de frío esperando amores amanezqueros. Ay, mi luna llena, escucha la pena cuando un hombre canta el amor que quiere. Ay, mi luna llena, escucha la pena cuando un hombre canta el amor que espera. Ay, mi luna llena, escucha la pena cuando un hombre canta el amor que muere. Nu kommer jag med listan igen, så nu har ni en chans att gå upp igen. Anette, en cuartito. 30 minutos. Los ahead. 30 minutos. Ja, nästa på listan är Sanja. Har vi Sanja? Sanja kommer upp och läsa något för oss. Sanja, want to read something for us? Ja, det är jag. Ja, okej. Ja. Bosniska? Ja. Blir en dikt på bosniska. Välkommen Sanja. Tack så mycket. Hej, det är jag igen. Denna dikt handlar om eller jag skriver jättemycket om även om kvinnor som prostituerar sig, och det är det handlar om. San Francisco. Prije 5 godina utočište je našla u manastiru kod
časnih sestara na gradskoj periferiji. Prihvatile su je blažesno. Nemoguće je danas ne sjetiti se tog grčenja tijela dok su joj žene smještale erotske simbole iz hostela u San Francisco. Hostel je mirisao na skupi duhan i znoj. 2 puta u sedmici posjećivalo ih je vodoinstalatersko strašilo i drugi muškarci. U tom nevjerovatnom, sporom vremenu nije imala ništa slično ljudskom mentalitetu. Vjerujući kako joj sudbina uzvraća zlom jer biološko zadovoljstvo nekih žena i muškaraca na vagi može da se mjeri samo jednako. Tak su Mike. Tack så mycket. Härligt att hålla bosniska. Maha. Välkommen, Maha. It's a poem about Mahmoud Darwish. Han wrote it. And det handlar om person han blev 60 år gammal och han lever i exil. It's about the person who became 60 years in the exile and he described his feeling. الآن في المنفى نعم في البيت في 60 من عمر سريع يوقدون الشمع لك فافرح بأقصى ما استطعت من الهدوء لأن موتا طائشا ضل الطريق من فرط الزحام وأجلك قمر فضولي على الأطلال يضحكك الغبي فلا تظن بأنه يدنو لكي يستقبلك هو في وظيفته القديمة أعاد للأشياء أسماء الحنين وأجلك فلتحتفل مع أصدقائك بانكسار الكأس في 60. لن تجد الغد الباقي لتحمله على كتف النشيد ويحملك. قل الحياة كما يليق بشاعر متمرس سيري ببطء يا حياة لكي أراك بكامل النقصان حولي سيري ببطء يا حياة لكي أراك بكامل النقصان حولي كم نسيتك في خضمك باحثا عني وعنك وكلما أدركت سرا منك قلت بقسوة ما أجهلك. قل للحياة كما يليق بشاعر متمرس سيري ببطء كالإناث الواثقات بسحرهن وكيدهن لكل واحدة نداء ما خفي هيت لك ما أجملك. سيري ببطء يا حياة لكي أراك بكامل النقصان حولي كم نسيتك في خضمك باحثا عني وعنك وكلما أدركت سرا منك قلت بقسوة ما أجهلك. قل للغياب نقصتني وأنا حضرت لأكملك. Tack. Jag vill säga att ni kan titta på Instagram-account för International Poesi Festival. Vi har publicerat nästan många bilder. Tack Maha. Vi måste stänga igen festivalen. Jag tänkte köra en sista dikt. Så den tar kort. Det heter Vinylomslagsförnimmelse.
Näsan i konvolutet, kallt krig, angst. Hjärta och själ koloniserar unga sinnen. Byt musik! Den gör mig nervös, säger min mor. Mörkt rum, stearinljus, känsla av andakt. Ian Curtis, död för egen hand. Vinyl cover sensation. Noose in the sleeve, Cold War, angst. Heart and soul, colonizing young minds. Change that music, make me nervous, my mom say. Dark rooms, candlelight, sense of devotion. Ian Curtis is dead for his own hand. Tack för att ni kom till Pilsnerpoesi. Tack för att ni kom till Pros and Pint. Och imorgon var det Hovrättstorget 11. Och Rådhusparken 3. Kulturhuset 13. Horsevallega. Är de mer glömt? Kan man köpa öl fortfarande i baren? Det kan absolut göra.